tyckte jag kom så snabbt. Åh! Tack för sig själv. Kolla! Putut. Nu har vi ett galet gäng med oss här när vi ska spela GTA. Mm, det är de nya tuntresorna så. Det var en bra liga. Ja. Feta Figgen och company. Kolla, så blåser han mig. Det gillar du, va? What the fuck? Vad i helvete? Vi bara hakar i varandra som en och annan. Jag försökte, det var meningen jag skulle blåsa polska där. Idag, vem har vi med oss idag? Är det Figgen, Polski, Albo och Alfa? Oh, jag kan vara. Vilket tråkigt race. Ja, det var runt, lite... runt i ring. Runt i ringen. Ser man lite grann. Var ska du nu, Koffe? Du kör ju helt galet här. Koffe pratar och tänker samtidigt. Ah! Nu kan vi boosta i oändligheten och vidare! Det är ingen action i ljudet. Albin will all him be lighted. Aj. Polska har dunderfart nu. Aj. Jävla Timmy power. Figgen åt väl. Aj. Nej. Jag fick osten i alla fall. Ja, det fick jag. Ja, fuck you. My god. Är Polski kvar på Discord? Nej! Fan, har du inte sagt något? Jag har haft mycket mutad! Det är fan vad tidigt att han blev så arg liksom. Ja. Vi har inte ens hunnit köra ett race. Jag hann inte buffa Polski ens förrän han blev ett beast! Vad är ditt jävla as, Albert? Jag är inte här, Figgen. Ja, det blir refounded. Wow! Här kommer du. Du är också en och annan! Hej då, ha det bra det här. Den här banan var riktigt trådig. Ja, det tar jävla tid här. Så jävla fattig bana detta var alltså. Kjälpat, vill du ha kebab i? Shotaro, ey! Vem är det som ligger Figgen? Ja, men Danny! Tatt! Åh, idiot! Snackar om att inte ligga sist. Vad händer? Jag ligger sist. Lol. Där kom Polle. Oj! Har du inte testat att spela med dig? Oj. Hej då. Åh, det är bra. Jag kom en fucking inavlad Danny. Inavlad? Vad sa du? Ostsås i örat? Den veteran is about to win. Den är ny. För oändligt. Nej, men den här mätaren till höger. Vad fan? What? Jag har kommit in mål. Jag kom femma. Det är väl first in mål den you win. Jaha, men det var den här aggregate då. Ah. Aha. Vad tråkig. Yo, este loco. Kukulukuku. Ja. Jag sitter och dricker kaffe och polskis mugg här nu. Jag sitter och... Har du polskis mugg? Mm. Haft, men det håller du märkt. Ja, men här du. Jag satt och gnällde på att jag inte hade någon rolig mugg på jobb. Och så fick jag en av polska när jag var i Göteborg en sommar. Jaha, det är gnället där. Jag har inte fått någon jävla mugg av polska. Jag är kränkt. Jag skickar julklappar och sen fyller man 25 och det dyker inte upp någon mugg. Vad ska man göra? Aha, jag hoppas tröjan är skön idag, polska. Jag har sett så. Det kommer. Att, jag dricker ju kaffe ur ett vanligt glas nu för att jag har ingen mugg. Det är pappmugg. Ja, det är fan vilket... Vad gör du? Det är samma knapp nu, Albert. Vad fan, det var kör! Är det fyll? Wow! Wahali belay. Aj. Får vi på fallskärmen då? Ja. Och förutsatt att... Ja, alltså... Poppa en bord! Jag vet inte. Vad fan? Space! Okej, okay. Space, varsågod. Hej! Hej!
Hej Albert. Hej hej. Nej nej nej. LOL. Nej, what the fuck händer? Jag trodde jag skulle hamra ner dig i marken Albert så att du skulle kunna hoppa. Jävlar. Det går ut. Man vill bara kunna. Oh, Albert, så hur går det? Hej då. Jävlar. Här är en riktiga smooth jump här. Ah, what the fuck? Vilken timing. Hur går det Tim? Wow, det går inte bra detta nu. Nu är det kört här. Danny. Vad är det bra? What? Jag ska bara se hur det funkar. Fan, hur flöt. Du hoppnar du. Åh, bajsmacka där. Wow. Kom igen nu, fatt upp på någon här. Hoppa. Det är som en jävla hund. Det går faktiskt fortare att hoppa. Oj, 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 framåtvolt. Gå på det stora hoppet. Målet här ute. Jag hoppas att ni ser ryggkorten. Nej, jag blir fan! Jag är det också! Fan! Gud, hon! Hoppar ni? Ja. Ja då kommer man upp på bronsplats här då. Vi ses, gubbar. Bromsplats. Fan, har jag lite nervöst här nu. Figgen! Aj. Nej, vad fan. Ja, jo, det gör jag nog. Ja, det är ingen fara. Full gas, sista benen här nu. Ingen fara! Fy fan du, jag såg det här. Vad var det där i målet, fan? Ja, det är enkel vinst. Men fan! Vad försökte du med det? Jag åkte över det, så din fallskärm vore då fucking betongman, jag kommer inte ihåg! Vad fan hände? Han kuttade fallskärmen precis framför mig. Hoppa! Oj! Vad i helvete? Polski. Aj wow! Jo, den här loopen! I helvete! Jag blir helt ur. Figgen, drar du i din mus och säg: vad händer med kameran? Käften! Med kameran, du fuckar du! Sitter där och sliter i datormusen som en besatt. Det har jag aldrig gjort. Det funkar inte! Akta så ni inte bara boostar rakt in i bron nu. Gör det, Polski. Spel in i bron. Käften! Det stör mig att det är en elbil, alltså. Varför det? Tänker du inte på miljön? Det känns som den inte går framåt. Den låter så inte. Oi! Jahoo! Bakåtsträvare är du, Finga. Ja. Framtiden. Ta körkort först. Man kunde väl... Fuck, fuck, vad händer med min... Oh! Nej! Fan också! Jävla barnprogramsledare alltså. Oj. Idiot! Försökte klippa det där, Polski. Klippa tung. Boosta över halva banan. Över bredden. Över bredden. Fucking stolpa! Wellebub, wellebub, säger jag bara. Wellebub, allt för kebab. Allt för kebab. En kulinarisk resa genom Malmö till Danny. det var ju bra. Jag hade sett i Danny, i Timmy. Men har vi, är det ketchup eller slipstream igång och ketchup och allt möjligt? Ja. Men det är ju så, men inte någon annan. Wow! Slipstreamer.
Jag fattar inte heller, jag kommer inte ikapp alls. Men ketchup är kanske inte igång. Jo! Jag tror att det är igång bara att man måste boosten förstör det. Ja, det kan vara sant. Det är precis som på min bana att det är svårt att komma ikapp för att det är så mycket boosts. Nej, polskan tar detta. Ah, fan vad tråkig bana detta också var. Ja, verkligen kass. Riktigt dålig bana. Kom igen nu, Bosse! Kom igen nu, Bosse! Bosse, Bosse, Bosse! Smö, Bosse! Jävligt fin slutbild. Mm, fräck. Miniatyrmaterial. Det hjälper inte mig. Tomb Raider. Tomb Raider. Tomb Raider. Tomb Raider. Tomb Raider. Let's go. Inte det. Tomb Raider. Inte det. Välkommen till min kanal. Nu kör vi. Vi är tillbaka idag med ett race. Woohoo! Inte det en film. Tomb Raider. La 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 long. Wow. Så är det alltså. Nej, vi bara glider här. Nej, the edge of that. No baby, help! Vad hände? Vad tog tvärstopp? Ja, jag råkar slå i en pixelkant igen. Tim tror han är en stjärna. Pixelkant. Hej då, Polski. Jag rör inte dig. Jag skickar ut på all fotbollskrig. Hur känns detta, Figen? Känns det konstigt? Det känns jättekonstigt, det går så jävla sakta! Vadå, motorn bara... Nej. Vadå, leder Figen? Ja då. What in... Jag ledde! Shotaro! Shotaro! Jag ledde! Shotaro! Jag har Tim med Mr. Pixelkant här. Se bratto, hej! Wow, Danny! Slickar. Inte göra barn med mig i luften! Slickar taket på dig. Så är så fin man kan. Nej! Eww! Åh, väldigt vab! Åh, väldigt vab! Det var kanske dumt att hoppa samtidigt. Nej, jag vet att du ville göra så. Packa lite. Var lite random och flippig liksom. Ja, det är sån jag hör. Han fuckade lite som macken och fattade det. Varför inte du? Lackar ur, kackelackar eller backar ut. Men det fick ingen boost. Det är långsammaste tunga allihopa. Fläskfiletungan is back. Wow! Nej, jag orkar inte. Oh, jag orkar inte. Jag låg i etta och så fuckade jag upp mig själv bara för jag skulle fucka film. Det är inte bra. Bra! Big Sonic vill tackla mig, men jag åkte själv för det. Oops! What? Tyckte jag kom så snabbt. Åss! Åss! Tacka för sig själv. Kolla! Tim låter som han har huggit av sig själv i ena handen. Oh! Jag har inte kommit igång än, Polski, efter den knuffen. Riktigt. Ja, nu hoppar jag över det här hoppet här inne i röret. Jag ska testa. Kolla här nu, Polski. Du kan inte. Pixelkant, en pixelkant, Alfa! Jo, hela ligan! Åh, Alfa! Jävlar, vilken boll ut! Åh, Figgen är det snyggaste du har gjort! Tack! Jag svettas lite fortfarande efter den tanken. Wow! Nej! Hoppa om mig! Nej! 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 Oh my god, det var det intensivaste vi varit med om idag. Va? Det var det intensiva som vi varit med om idag, alltså. Ja. Den här lilla biten var fem personer som låg och mörde. EW!
ihop i gruppen när du postar. Oj, det flyger bilar överallt. Oho, jag blir större. Nej. Fan, syftar du med Alfa? Fan, han timvände mig precis innan hoppet upp. Fuck, det var ju snett. Robert var ju snett för fuck's sake. Kolla nu. Vad fan är det som händer? Vad fan? Wow, vad snyggt Albert King. Avsluta på topp. Åh, vad dumt! Ah! Jag klarar det. Klippa ut de här ljuden användande folk dör i filmer. Nej, fiskhål. Ice boost. Nej! Jag som inte skulle komma sist. Det låg bara vrakdelar där. Fattig målgång. Ja. Kom nu, figen. Vulva! Okej.